stampningen av ett vattenhjul, precis som Orfila. Men insidorna på zinkbaljan visar på ett landskap, ett varsel, en dröm. De små byarna i Österrike ritade i järnoxid. Samtidigt härjar en cyklon i Jardin de Plante, där häxorna roar sig, uppträder i storm och förföljer mig för mitt guldmakeri. O Frida, vart tog du vägen? Hedlund, du misstror mig. Åter ensam i min värld, ett inferno i rosa skimmer. Du Swedenborg, min skyddsängel, påvisade spott och spe, min räddning. Befriaren från elektriska ingenjörer, svarta magiker, min galenskap. Måste söka demonerna inom mig själv och döda dem genom ånger. Men kompassen pekar mot norr. Nyckelpigan ska flyga ut genom fönstret. Mot Norden. Thank you.